Välkomna till Vafab Miljö. Vi är ett kommunalförbund. Vi finns i Sverige och idag befinner vi oss i Västerås där vi har vårt huvudkontor. Jag står framför en fantastisk byggnad. Vi kallar det för Återvinnarhuset. Det är ett hus som är byggt av sopor kan man väl säga. Allt det som ni ser från virket till fönstren skulle ha hamnat på soptippen om vi inte hade räddat det och byggt det här huset. Och det är lite det som vi gör på Vafab Miljö. Vi samlar in avfall och sen försöker vi göra någonting bra av det. Att till exempel rena vatten som är utblandat med olja. Och då får vi dels ett vatten som är ofarligt för miljön så vi kan skicka till reningsverket. Och sen kan vi också ta hand om oljan och skicka den till återvinning. Hej, Mikael Offren heter jag och jobbar som drifttekniker på enheten vatten och miljö här på Vafab Miljö. Vi står nu i oljestationen och här tar vi emot oljevatten och metallförorenat vatten som kommer från biltvättar och industri. Det här är ju tippfickan där allting kommer in först. Och här står det en bil här och ska lossa nu så att vad han haft i vet jag inte. Det här ser det ut när de tippar sitt oljevatten. Och bilarna kommer att tippa de här. Och eventuellt grus och stenar och sånt åker också ner här. Och sand och allt. Ja, efter bilen har tippat sitt oljevatten eller metallförorenat vatten så kommer det hit till den här stora bassängen här. Där det avskiljs de största partiklarna där man ner till botten. Så man sen gräver upp med den där skopan där. Så man tar upp därifrån och lägger där. Ja, ni kan ju se själva där. Det tunga materialet hamnar ju här. Först och främst. Och vattnet rinner vidare. Och oljan också. In i nästa. Och det här tunga materialet som vi gräver över hit, det får ligga här och sedimentera lite till så att det blir kompakt. Sen tar vi ut det och stabiliserar det med ett annat material som vi sen skickar till förbränning. Vätskan går. Det är ju där borta, vi kan titta. Här har vi ett sånt rensgaller som plockar där flytande saker som plastbitar och sånt som ni ser ju här. Och då rinner vätskan in vidare hit under till andra sidan. Och här kommer vattnet in från andra sidan som vi nyss tittade på. Och så rinner det vidare via de här bassängerna här. Här blir det ännu en sån att det får sedimentera en gång till. Det fina, de minsta partiklarna som blir lite lösare slam. Och det gräver vi också ut med en sån skopa här. Det blir ju mindre geggiga liksom. Och här har vi ännu ett sånt filter som rensar bort ifall det kommer någonting som flyter som har tagit sig förbi. Så fastnar det här och åker ut här. Och sen rinner vattnet vidare till här här fångar vi vattnet på ytan. Så att eventuell olja som har kommit in, vi ser det är olja här. Det kommer sen till en oljeskiljare som står här bakom. Så vi pumpar upp det till en oljeskiljare. Jag ska visa det här. Nu har vi kommit in i den andra hallen som vi kallar för UF-hallen. Där vi har ultrafilter. Och vi har ett pappersfilter. Och vi har även lite tygfilter. Och vi har jonbyte. Här separerar vi den sista oljan i de här. Och det är sådana keramiska filter. Det är som keramiska stavar som man trycker vatten igenom. Och vattenmolekylerna är ju mycket mindre än oljemolekylerna. Så vattnet går igenom men oljan stannar kvar. På det sättet filtrerar vi det och så går vattnet vidare i systemet. Och sen rinner vattnet till en liten tank här. Där vi filtrerar det en gång till via såna här strumppåsefilter. För att det sen ska gå vidare till våra jonbytare där vi tar bort metallerna. Och här är sista reningen i det här steget. Här är våra jonbytare, de här kolonnerna här. 2 stycken. I dem sitter det små
kulor som är som magneter ungefär, som fångar metaller. Så metallerna dras till de här kulorna och sen när det har gått tillräckligt mycket vatten, vi tar ju prover hela tiden så att vattnet är bra. Och vi ser att de börjar bli mättade. Då gör man rent de där kulorna, regenererar. Här har vi vår automatiska provtagare som tar prov hela tiden kontinuerligt. Så där ser vattnet som vi skickar ut. Och varje vecka skickar vi det till laboratorium för test. Så att vi får se om det är bra värden. Här kan vi se alla maskiner och alla pumpar som vi har här ute. Så ser man då om allting fungerar. Här övervakar vi och kontrollerar. Och, vi får larm om någonting skulle vara fel, om det blir höga nivåer eller någonting sånt. Här har vi ett ultrafilter, hur det ser ut. Om man tittar här inne så sitter det sådana keramiska stavar. Det är 19 stycken i den här. Om du tittar uppifrån så är det små hål här borrade i alla. Så vattnet går så ner här och oljan. Men här kommer det bara ut vatten. Oljan blir kvar här inne i de här liksom hela tiden runt. Ja, och här bakom mig så har vi ett av våra återbruk eller återvinningsstationer. Och här kommer privatpersoner och lämnar grovavfall, alltså sånt som vi inte sorterar som förpackningar eller matrester, större saker. Det kan vara en gammal soffa, det kan vara trädgårdsavfall, allt möjligt. Och förutom det som ni redan har sett på oljestationen så får vi ibland vatten, förorenat vatten från våra jordmassor här bakom mig. Det vattnet kan också innehålla metaller och olja till exempel. Då har vi brunnar så att när vattnet rinner här på marken så går det ner i en brunn och förs in i oljestationen där det renas. Om vi ska få en hållbar framtid så måste vi börja ta hand om jordens resurser. Idag kastas det väldigt mycket. Ni ser här bakom mig, det är en bråkdel av allt som slängs varje år. Och det är det som vi jobbar med här på Avfallmiljö. Vi samlar in avfall och sen försöker vi göra någonting bra av det. Det kan handla om att rena vatten med olja i. Eller att försöka förvandla människors sopor, avfall, till en ny resurs. Genom återvinning eller genom att prata om återanvändning och att minska mängden avfall. För en hållbar framtid så vill vi nå överst i trappan. Vi vill minska vår konsumtion och minska mängden avfall. Det sämsta vi kan göra är att lägga saker på deponi. Vi jobbar oss uppåt istället, energiåtervinning, eller det vi vill ännu hellre. Vi vill återvinna och återanvända. Men helst så ska vi ta hand om resurserna och inte skapa nya sopor.